är nästan lite rörd därför att Mia just berättat för mig att Mia och Tim ska gifta sig. Ska jag aldrig ta det? Lovar du det? Klart jag lovar. Har du varit gift någon gång? Det är redan 56 stycken som har osat på mejlet om bröllopet. Oj. Vi kan inte låtsas som om det inte har hänt. Jag är inte som du. Är du säker på det? Jag vill bara att vårt bröllop ska vara så perfekt som det går. Men jag kan inte känna så här, för jag förstår inte det. Det går inte. Jag är bara lite trött. Du får älska vem du vill, men inte Lasses dotter. Förstår du? Du vill väl ha barn med mig? Vi ska bli gifta oss. Tim, du kan inte planera allting. Det funkar inte. Nej, men det funkar då. Kan du tala om för mig hur det funkar? Kan du göra det? Jag kommer aldrig lämna honom. Fattar du det? Gå härifrån för helvete! Men du slåss ju inte för det här. Jag gör ju det. Jag är ju här nu. Det är väl ingen förälder som vill att ens barn ska vara bög eller flat om man nu ska vara helt uppriktig, Elisabeth. Frida är inte normal, eller?